Fördelen här är ju att vi kan köra den genaste vägen. Mellan två punkter hade jag kört skåpbil, nu hade jag behövt ta en betydligt krångligare väg. Ja, sen såg vi precis en annan poäng då. Nu var det ju helt tjockt där med, det var lite sopbilar och avlastning med en lastbil, så att det gick inte, det var ju helt avspärrat. Nu tar vi oss lätt förbi med cykel. Vi kan välja vilken väg vi vill. Ska vi upp höger här. Men den stora poängen rent affärsmässigt, det är ju att vi kör på cykelbanor. Att vi får köra på cykelbanor. För det innebär att vi behöver aldrig sitta fast i bilköer. Det som är speciellt med den här cykeln är att den har fyra hjul. Och den stora poängen med den är att vi kan kombinera stor lastkapacitet med att den funkar bra på cykelbanan. Den är designad för att funka bra på cykelbanan. Den har en liten bredd, 86 cm. Den kan köras fort tack vare den här fjädringen som har dubbla A-armar. Även när vi kör känslig last härifrån. Så vi inte blir en stoppkloss för andra cyklister. Sen är den också tillräckligt låg så att andra cyklister kan se över cykeln så man inte skärmar av deras trafiköverblick. Det mesta vi kör idag är catering. Det är frukostar som vi har kört nu. Konferensmat. Mycket luncher blir det sen framåt 11. Då vi kör varm mat. Och sen är det fika. Kvällscatering och sånt också. Sen är det vanliga bud. Och det kan ju vara som helst. Vilka budkörningar som helst. Mer fasta uppdrag vi har varje dag är ju att vi kör post. Vi hämtar liksom från postbox med blåa postbackar. Och vi kör frallor till kontor. Vi kör mat till förskola och skola. Vi har också luncher med en annan cykel ut och kör. Det är mycket livsmedel även i de diskussioner vi har med nya kunder och sånt. Så det är många som pratar livsmedel. Både färdiglagad mat och råvaror. Och det passar ju. Det är ju sånt som är dagliga flöden som går hela varje dag. Ska jag fram mat naturligtvis till alla restauranger och kaféer och arbetsplatser. Och det är sådana mängder som ofta passar bra att köra med lastcykel också. Och i centrala miljöer som gör att där har cykeln en fördel. Mm.